Det är en fantastisk känsla när man gör mål. Vad har du för målgest då? Jag har olika, men jag brukar köra lite Ronaldo. Har du ingen målgest? Alltså, du måste komma på nu. Fan, det räcker nu. Du pressar mig alltså. Vad fan? Ja, det är känslan att du kommer göra fan, mål. Alltså. Du måste komma på något. Vad är det? Du kan mycket bättre än det där. Är det så? Det är för dåligt. Ja. Är du inte nöjd? Nej, gå upp och gör den här eller något. Så ja, lite mer. Du får inte ut den riktigt. Vi måste träna på det där. Ah, den ja. Du kan köra C istället. C. Jag kan göra allt om du vill. Jag vill blandar ihop dem. Jag kör den. Ja, den. Den. Jag kör den. Ha? Är du nöjd nu? Jag kommer dit för att göra mål. Och så får du en kram. Ja! Jag vet inte om du var bra, eller hur? Ja, va? Tio. Nej, den här är bättre, den här är bättre. Vad tycker du om Balotellis, den här målgesten, när han tar av sig tröjan och bara spänner sig? Den kanske du kan fundera på, eller? Nej, nej. Inte? Nej, jag är nog för blyg, tror jag.